Där ser du Mille-Marinen. Dubbla överliggande. Ja. Fyra ventiler. Per cylinder. Denna motorn sattes i 33 av Louis Meyer därför att den raka åttan var omodern. Och det är en vanlig sugmotor? Det är en vanlig sugmotor. Från början var det ju 14 TT kompression, den gick på alkohol, den gick med två stycken Riley. Den gick bara på fullgas i stort. Det var fullgas. Ja. Nu sitter det ju lite andra kammer i den, 10,5 TT tror jag det är. Ja. Sen sitter det faktiskt... Vad var det för kompression från början? 14 TT. Åh jävlar. Men det här har jag oroat mig över, hörru. Ska du ha det så här? Nej, ja, det ska det inte vara det, men då drar man åt den. Ja, det är väl bra. Då hämtar man en skift nu. Ska du inte lägga in saxsprint också? Saxsprinten, du har även den förut åt. Är det din tur nu? Ja, det får jag hoppa i snart. Titta vad snyggt du hade det här inne. Här ser du Ford V8-lådan. Två växlar bara? Nej, tre växlar. Tre växlar. Här har vi behållet. Det sitter en Lincoln C4-drivsats i den som satt på den tunga Lincoln V12-orna. Just. Och den passar rätt då vi får 39-lådan. Så det har skruvat dit. Då har jag hög etta. Och sen kommer tvåan, trean. Vad har du här? Det är faktiskt tryckpumpen till att hålla tryck i bensintanken. Det var det. Färdmekaniken, ja, färdmekaniken gjorde det. Han hade en näve in där och håller ett handtag bakom ryggen. Och ett där och den pumpade han. Höll koll på oljetrycket och kollade bakom. Han hade inga backspeglar. Jag har haft min kartläsare sittande i motorhuven på en Porsche. Ja, jag vet det. Han satt ovanpå och drog Han satt ovanpå och gasvagnen gick honom. Ja. Den där, det är den som är förebilden för det är Excalibur och alla de här amerikanskbyggda knockoffsen. Det där är originalet. Det byggdes vadå, 20-30 stycken. Knockoffsen? Ja, alltså kopia. Och sen så blev den, du vet, och varför blev den då ståendes i en grusgrop i 60 år eller 40 år? Jo, för den var för tung. Den räckte inte till. Jag ser den här, nu är inte det här min kunskap, men alltså den har då en kompressor som ökar med 50 hästkrafter ungefär. Och den kickar i vid full gas. Den kompressorn har en egen bensintank. Wow. Har du sett den? Den har en egen kolv och allt. Ja, och den där soppatanken är bara till kompressorn. Vilken jävla motor det är. Kolla på godset. Rak sexa på 7,1 liter. Smaka på den. Kolla på cylinderväggarna här. Då. Fy fan, ja, vad fint. Magisk. Kolla verktygslådan då. Mm. Får vi titta i? Ja, tror jag. Ja, det var så, ja. Mm. Vad är det här? Det här är kylning på... Nej, vänta. Alltså, det här, är kommer avgaserna. Här kommer avgaserna ut. Nej, här kommer bensinen in. Ja, precis. Här kommer trycksatt luft. Mm. Nej? Jo, men så måste det vara, eftersom kompressorn går ju på luft. Ja, så att... den trycker på här. Mm. Här kommer bränslet in och så in i cylindrarna. Mm. Och så avgaserna ut på andra sidan, då. Ja, precis. Här ser ni två... genier på det här. Det är bara hänga med. Nu är det Millen. Jag går och kollar på John. Ja, det gör det. Jag ska staka upp honom, Johnny. Ja, det vet jag inte. Han är inte så lätt skrämd, Micke, va? Nej, men jag njöt i fulla drag. Jag ska se här, håll den där. Jo då, det är lite ståpäls här. Men är det inte rent fysiskt, konkret, känner vibrationer på ett sätt som man inte gör en...
Det påminner mycket. Jag har kört Lola och sådär. Det är Rörams gamla racerbilar från 60- och 70-talet. Det är väldigt ursprungligt. Det är väldigt mekanisk känsla. Egentligen känner du asfalten mer i den här bilen än i många moderna racerbilar. Jag satt ju bara och njöt och tänkte på vad den här bilen har varit med om. Ja. Alltså, hela dess historia och att den fortfarande, att jag får sitta i den, det är en stor ära. Ja, det var kul. Det var en stor glädje. Ja, verkligen. En sak som jag börjar titta på nu när vi är ute på våra biltokerier, det är hur mycket du tar fram din telefon och tar bilder. Ja, jag gillar ju det. Jag tycker ju om bilar. Och det är så mycket bilar här. Så att nu har jag börjat fotografera inte hela bilar utan bara en stänkskärm, en lykta, en backspegel, detaljer. Det är roligt. Det är kul och det är fantastiskt. Det låter, det luktar och kanske framför allt så är det en lisa för alla känslor i hela kroppen. Vi tackar för oss här på Jakriborg Pri för idag. Bilar på det här sättet, det är ett kontemplation. Det är en vila, en lisa för själen, det sa du. Ja, jag sa precis det. Ja, då kan du avsluta programmet nu. Ja. Tack för oss. Hej då!